Okay, so what do you need? Besides a miracle. Guns. Lots of guns. Neo. No one has ever done anything like this. That's why it's going to work. Ja, det blir den som... Vad är det som jagar dig? Det är någon som jagar dig? Det är någon som jagar dig? Var? Det är en... självmordsbomber! Vad? Det är det! Al-Qaida efter dig! Ja! Yes! Ser du att du dog? Nej... Han är död. Åh, du är död. Va? Oj, snäppet! Nu har du... Aj! Al-Qaida! Al-Qaida! Han kommer inte hit. Yes, han är ägd. Det är bara att på stenarna. Åh, oh, jag dör! Nu är bossen här, tack. För mig. Jag dog inte. Jag vet. Jag är loner boner. Är det någon ny då? Mer ny. Kan inte jag hitta den eller vadå? Nej, men jag skjuter med huvudet. Varför hittar du han direkt för? Nej, men... Du, han är fan rakt fram här nu, den där jävla ön. Den syns typ inte. Och där är han. Oh, va? Vad gör du? Jag vet inte. Såg ut som en katt som inte visste vad fan vi gällde. Du råkar komma åt steg igen. Den här är en liten hand. Mm. Jag hör den också liten. Oj, jävlar! Larry! Klättra upp med en tunna! Ja, såg det sista sekunden. Ja, nej! Äntligen! Hallå? Vad är det här? Jag trodde du menar att vi ska åka, eller? Nej! Jag klarar inte! Nej! Pinsamt ord, du. Ja. Det är okay. Det är nästa det här Forsaken, det är som ett helt nytt spel, det kostar, den kostar 4 kronor. Hejdå! Vad fan? Yes! Yes, äntligen dog du. Åh, oh. Oh, snälla! Nej! Åh, oh, jävel. Nu är du själv. Jag hattar mig! Ja, oh, så. Okej. Okay. Sen är det en sanning. Riktigt bra för vänner av mig. Åh! Jag skulle skjuta honom på väggen så matchar du han precis. Åh oh, fan. Du drog den mot målet. Åh oh, fan då. Vill någon vara i lag med oss? Ja, men tjenare godskuken. Ja, tjenare! Ja, vad gör du då? Ja, jag letar efter folk att prata med. Håller du på med? Det är inte normalt. Det är inte normalt att göra. Jag skulle bara kolla om det var en pojke eller flicka. Ja, du ser inte det ändå eller? Därför använder du glasögon kanske? Ja, oh, men de är ganska mörka så det är inte. Okej då. Oh. Oh, varför fan springer du runt i det? Jag letar efter en ambulansförare. Känner du sådana eller? Mm. Ambulansförare? Ja. Ja, oh, jag känner någon som har någon jävla konstig läggning. Okej. Okay. Det är bara han jag känner. Eller ja, båda två har ganska konstiga läggningar.
Nej, 2018, det finns inget konstigt år, vet du. Allt är bra. Vad tycker du om kvinnor då? Hatar dem. Var det bättre på 1800-talet eller? Jajamän, det var det. Usch, hatar kvinnor. Jag har 4 ex-fruer, jag hatar dem allihop. Jag tål inte kvinnorna mer, vet du. Nej, det är för jävla skit alltihop. Alltihop är skit. Ja. Jag berättade att jag har 4 ex. Det var en kille som började prata om det. Bara skrattade om det. Vadå, att du hade 4 ex eller då? Ja, jag hatar alla kvinnor. För jag har 4 ex. Du, mekaniken. Jag är ingen mekaniker, tyvärr. Vad är du då? Jag är en lastbilschaufför som behöver en mekaniker. Jaha, men du ska lära dig en sång som du ska sjunga till poliserna. Ja, gärna en sång, tack. Ja, men ska bara dra fram gitarren här då. Ja, tack. Jättefin gitarr dock. Men vad fan. Nu drog jag fram bongotrummen. Så. Boom, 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 I want you in a room, so I can torture. Boom, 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 I want you in a room, so I can cut your fingers. Boom, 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 boom. Skitbra tycker jag. Du är en stjärna, du är en stjärna alltså. Amen. Det är 45 jävla instrument här också. Country roads, take me home to a place I belong. West Virginia. Preach, sister, preach. Country roads, take me home. Yeah. Woo! Det där kan jag ta som ett uppträdande. Det kostar 5,000. Oh, nej du. Det där fungerar inte. Scammer. Bara, kan du någon låta? Nej.